Det här är Nördarnas sommarlov. Om sommarlovsprogram genom tiderna. Med mig, Caroline Kappel. Monster, kärlek, spänning och explosioner. År 2000 var det dags för ett riktigt rymdäventyr. Då fick vi följa med Mira, Glenn, Henrik och Peo ut bland stjärnorna i Vintergatan 5A. Äventyren fortsatte sommaren efter, och då också med den nya besättningsmedlemmen, Irina. Sommarlovsprogrammen klippte senare om till serien Tillbaka till Vintergatan. Men vem är det egentligen som ligger bakom den här serien? Vem är själva Gajan bakom Vintergatan? Just den personen ska vi få träffa idag. Ja, jag heter Petter Bragé och idag jobbar jag som programchef på SVT i Malmö med mycket barn, ung och underhållning. Men för ganska exakt 20 år sedan, kom jag på just nu, så började jag skriva första Vintergatan faktiskt, som var det barnprogrammet jag själv hade velat se när jag var liten. Och nu sitter vi på SVT i Malmö där du håller till om dagarna. Och när jag mejlade dig och frågade, åh, hade du sett vad kul att vara med på en intervju om Vintergatan? Så skrev du tillbaka att så här, jag har jobbat med tv i 26 år, men Vintergatan är fortfarande det roligaste jag har gjort. Vad får du liksom för känslor när du tänker tillbaka? Det är på riktigt det absolut roligaste. Jag tror inte det går att toppa för mig, för att jag hade också med att det kom liksom i en fas i livet. Jag bara brydde mig om. Jag var fortfarande liksom ung och singel och gick in i det här så mycket i 2 år, så att jag kom ut ur det och liksom inte kände igen folk. Och under de 2 åren så hände det så mycket fantastiska saker, och jag lyckades liksom uppfylla den här drömmen och göra barnprogrammet. Jag hade liksom inga som helst meriter för att klara av det här. Jag hade inte gjort någonting som gjorde, jag hade inte skrivit ett manus, så att det var ju världens hybris att ge sig på det där. Men som funkade liksom. Ja, men på något sätt funkade det ju tydligen eftersom du sitter här. Exakt. Men okej, du hade inte ens gjort något innan. Hur kom den här idén till dig med ett rymdäventyr? Ja, men jag hade jobbat som reporter och varit lite så här, producent och så innan. Men skrivit egna berättelser. Nej, jag bodde på Hawaii. Jag var tjänstledig. Och så ringde min chef till mig. Och jag gick på Hawaii och jobbade väldigt surrealistiskt i en djungel. Jag röjde djungel på Hawaii. Väldigt, väldigt konstigt. Det var ett jobb jag hittade. Och gick och tänkte mycket. Och då ringde min chef och sa, kommer du tillbaka från den här tjänstledigheten? Ja, det gör jag. Ja, men vill du göra sommarlov? Ja, alltså om 1,5 år. Ja, det vore kul. Och så gick jag, och jag kommer ihåg att jag liksom hittade på hela den här historien på en vulkan på Hawaii. Så var det faktiskt. Och varför just rymden? Ja, men det kändes, det här låter flummigt, men det kändes faktiskt där, det var ett konstigt år i mitt liv när jag bodde på Hawaii, så det kändes lite som jag var på en annan planet. Och det ledde till lite så här, gud vad mycket man tycker är självklart när man är hemma, och så känns det annorlunda när man är, alltså sådana där tankar. Och det var lite filosofiska tankar. Och så från början, jag tror jag sålde in Vintergatan som ett program om filosofi. Jag vet inte riktigt om du tänkte på det när du såg det. Men jo, det var så jag kom in på Freud och alla de här. Ja, men det var så jag sålde in det. Sen drog det väl iväg och blev lite mer äventyrligt kanske. Så du var typ på lavaplaneten och bara så här, åh, så här är det här. Ja. Ja, men lite. Och känslan av att vara så långt bort och se allting ur ett annat perspektiv. Det låter så flummigt, men det var faktiskt så. Det finns någonstans en röd planet, en rödare planet än våran solnedgång, där alla har vad de behöver och alla gör vad de förmår. För oss alla. Och sen var det ju också att när jag var liten så var barnprogrammen väldigt fotriktiga på 70-talet, ofta väldigt bra. Men till exempel var det ju helt givet att ugglan i Hedvig och ugglan där, att den kunde ju inte flyga. Jag retade mig på det där. Alltså, det var en helt annan medieverklighet. Men jag bara drömde om, man kan inte någon gång bli chockad att den där ugglan flyger iväg, eller att någonting händer som på film i svenska barnprogram. Idag ser vi hur klassen, som handlar om vanlig svensk vardag, det var barnen
vill se idag, för de har Netflix och de har liksom oändligt med animation. Men när jag var liten så var det så bristvara på spännande fantasiberättelser. Mm. Så det var en sån jag ville göra. Jag är inte säker på att Vintergatan hade gått lika bra idag faktiskt. Är det så? Nej. Det var nytt och häftigt. Ja, men det var också att någon tog sin fantasi hela vägen. Och så sket det att det går ju inte att göra en svensk rymdhistoria för en sommarlovsbudget. Liksom. Det är ju helt omöjligt. Men vi gjorde det i alla fall. Vi struntade i det och gjorde det bara. Mm. Jag funderar på hur tog berättelsen form? Var det liksom tänkt från början att det skulle bli ett 5A och ett 5B? Nej. Jag hade en idé dock om att man skulle kunna klippa ut en historia som skulle kunna gå i repris. Så att jag skrev det så att de livesända bitarna gick att klippa bort eller gick att integrera. Så att det tänkte jag redan från början. Och det gjorde att jag kunde tjata till mig lite högre budget. För jag sa ju det, ni får ju två serier. Ni får ju ett Sommarlov live och så får ni en reprisserie. Mm. Så det var tricket faktiskt. Okej. Okay. Ja, för jag kommer ihåg alltså, när jag var liten och såg det på tv och så stod det, det var någon skylt där de bodde, stod det Vintergatan 5A till 5C. Så jag var så här, men hörni, det kommer komma en tredje för jag har sett den här skylten. Och sen besvikelsen när det inte händer då. Men hur blev det just tre ganska olika ungdomar och en sur taxigubbe som fick åka upp i rymden? Ja, men P.O. är ju faktiskt huvudperson. För man brukar säga att huvudpersonen är den som utvecklas mest. Och det är ju helt klart P.O.s karaktär. Han går ju från softpotatis till rymdhjälte i första serien, och i andra serien går han från rymdhjälte till gud. Sen var det lite sen var det lite slut på utvecklingsmöjligheterna. I den tredje serien som vi gjorde långt senare, spin-offen, då går han ju från gud till pensionär, så att det är ja, whatever. Jo, men jag skulle säga att jag hade velat ha riktiga barn som spelade, men det var ju helt omöjligt. Vi skulle göra 20 minuter drama om dagen liksom. Det var ju helt omöjligt arbetstempo. Så att, och då hade vi en tradition att liksom, du vet, allt från Magnus och Brasse till Lasse och Morgan i Tippen, att det där vuxna spelar barn, det är mycket ovanligare idag. En konstig grej, men det var bara en överenskommelse. De här är någon slags skolbarn. Mm. Och det gjorde ju att det gick att göra. För det var ju ett fruktansvärt inspelningstempo. Hade inte de varit proffsiga skådespelare hade det inte gått. Liksom. Mm. Men okej, så P.O. är huvudperson och de andra... Ja, men Henrik är väl jag då? Ja, det är så. Ja, så enkelt är det. Fast jag nördade nog till honom lite extra. Men absolut, och Glenn var väl den så här, extrakt av den coola killen. Som inte någon pluggis som man säger så. Kanske lever lite mer på sin naturliga talang. Och sen Mira var väl på något sätt... Jag ville ju ha att tjejen skulle vara rymdhjälte. Och då blev hon ju också en väldigt... Det är ju faktiskt den karaktär jag har lite svårast att sätta... De andra är tydligare än Mira. Mm. Hon är ju bara bra. Ja. Men så är hon då snattare. Hon har några såna här... Ja, hon har några brister. Men jag kan tycka att jag kanske borde ha gett henne fler brister faktiskt. Mm, spännande. Jag tyckte hon var väldigt cool. Ja, men det var ju bra. Det var väl meningen det. Ja. Hur kom det sig att hon inte var med lika mycket i andra? Det var... Nu får du höra the true story. Att hon faktiskt... nu hänger jag ut här, men hon var väl nykär och ville inte vara i Växjö hela sommaren. Vill inte bara gå runt den här sjön i Växjö. Nej, ja. Så att, och killen var väl inte i Växjö då, så att, nej, mm. Så hon bad om att så här, om du ska skriva med så vill jag vara med ganska lite, så det var faktiskt en sån här förutsättning jag hade. Och då tyckte jag det var kul att försöka göra något bra. Det var också så här, lite som man gör nu med Game of Thrones, att bara en huvudkaraktär kan försvinna. Mm. Kan vi inte säga att vi var först? Jo! I avsnitt 7 av andra säsongen försvinner plötsligt allas favorit. Och det var ju helt beroende på att hon var kär, men det fick ju inte tittarna veta då. Mm, ja, men och så kom det en rysk kosmonaut istället då. Ja, och det kändes rätt eftersom jag hade haft en amerikansk kaxpelle där. Så var det, då borde vi ge Ryssland lite också för rymdhistorien. Ja, en annan motvikt där liksom. Och jag tycker väldigt mycket om Irina som kommer ombord där, för att jag ömmar för henne. Hon är så självgod fast ändå så... hon är bäst i alla kurser i Stjärnstaden. Och så, men sen... Får hon själv upptäcka att hon inte är bäst på allting. Det tycker jag var, det var hennes utveckling. Ja, det är kanske bättre om en yngre generation sköter de svåra inbromsningarna, kamrat P.O. Hör nu, min bästa unga sovjetryska kosmonautska. Jag har nog varit i rymden längre än du skulle jag tro. Och jag har varit i rymden sedan 1963. Ja, det var bara det att du hoppade över 70-talet, 80-talet och 90-talet. Annars var det ja, det var riktigt. Då du körde taxi. Och det var väl inte i rymden? Hörrni, sluta bråka. Det här spelar väl ingen roll. Titta! Mm. Hur valde ni ut skådespelarna sen? Jo, men jag gjorde det väldigt tidigt. Jag fick det här. Jag var på Hawaii på våren 99. Sommar 99 satt jag med och bara skrev 5 avsnitt eller 10 avsnitt eller något. Och sen slutade jag skriva. Och sen letade jag skådisar. I augusti, september sådär. Och
hittade då de här. Anders Linde var min syster som föreslog, och jag var bara, men gud, vi kan ta Kapten Zoom i det här, som var det enda han var känd för mig då. Ja, för det var ett barnprogram på 70. Han var med faktiskt det enda rymdprogrammet när jag var liten, och jag satt framför tvn och bara hoppades, nu händer det, nu ska vi få flyga. Och så var det ett program som handlade om arkitektur och om avloppssystem. Var det det handlade? Ja. Kul, jag har bara sett introt när han flyger runt. Jo, det är enda gången han flyger. Sen är det program om jorden och hur det funkar på jorden. Den Kapten Zoom, Kapten Zoom, ragada, full fart mot jorden. Och så då tycker jag, så sen när vi väl, jag, sen blev jag ju kär i Anders Linder, vi träffades, och han var också väldigt filosofisk. Så vi möttes i det där, jag sålde väl Linder till honom på filosofi också, kan man säga. Och sen så blev liksom Peo, jag älskar Peo. Jag tycker Peo är, det är min favoritkaraktär i alla tv-serier jag någonsin sett. Så får man säga? Det får man, Peo. Han var också, han pratade ju precis som de här böckerna. När jag var liten läste jag jättemycket böcker från mina föräldrahem som var så här, två år i varje klass. Och såna gamla töntiga ungdomsböcker från 50- och 60-talet. Och det var så kul att få använda det språket. Oh, ja. Han pratar ju med massa gamla modiga uttryck som var så här, käcka uttryck från kardemummaböcker liksom. Det tyckte jag var kul. Och nice, vi gräva i dem lite liksom. Ja, ja. Men om man ska skriva så sjukt mycket som det här var, Vintergatan, jag räknar ut att varje säsong motsvarar 11 långfilmer. Så jag skrev ju liksom 22 långfilmer. Och då måste man ju bara ösa ur precis allt. Så jag kommer ihåg också att efter de där två, du kunde aldrig ha fått ditt 5C, för jag var bara, det var slut på liksom grejer och östa. Jag förstår det då. Också när du säger att du inte har skrivit något innan på det sättet, så sätter jag igång och kör 11 långfilmer 2 år på raken liksom. Det gjorde jag ju bara för att jag inte förstod att det var omöjligt. Ja. Det är kanske det bästa egentligen. Och det är ju inte toppkvalitet rakt igenom någonstans, utan allt är ju lite så som någon ska, det är liksom Star Wars med IKEA-lampor på huvudet. Det är liksom, ja, så är det. Alltså jag tycker det är så fint. För det känns som att det verkligen tar så här barnen på allvar. Mm. Men förlåt, jag spånar iväg. För det var ju skådespelarna egentligen. Pio var satt i alla fall. Ja, han hittade jag först. Mm. Och sen så fick jag lite hjälp med tips. Och ringde till någon castare som ringde teaterhögskolor. Och så här. Och då hittade jag både Philomen, som precis nu utexaminerad, och Pelle då som spelar Henrik. Och sen sa Pelle, kan min pojkvän följa med på castingen, för han är amerikan. Ja, absolut. Och så visade sig att han var ju helt fantastisk. Så det var ju, det är en sak som många blir så här, va? Var Henrik och Glenn ihop? Ja, så var det. Och fick slåss om Mira och Irina hela somrarna. Söp. Hon är söp. Hej. Vad pratar du om? Nej, jag bara, det var inget särskilt. Henrik tycker att Rina är söt. Oj då, Henrik. Nej, jag bara, det var... Du då, Glenn? Ja, hon är skitsnygg. Skitsnygg? Jaha, vad tror du hon tycker om dig då, Mr. America? Tjejer gillar mig. Kul för er då att Rina kommit hit. Det var lite, man brukar ju säga att man ska inte jobba när man är ihop, och det är klart att ibland kunde de ju komma och kanske hade bråkat i sitt parförhållande liksom, men de var väldigt bra på att hålla det hemma faktiskt. Så det var inte så svårt att jobba med ett par i det fallet. Mm. Men okej, så var liksom karaktären Glenn amerikan från början, eller blev han det? Nej, han var det, och jag provfilmade flera skådespelare, men att bryta på amerikanska rätt är inte lätt. Och nu vill jag inte säga, för det var väl folk som provfilmade, men det var inte lätt att komma nära den riktiga varan. Liksom. Mm. Han hade bara bott 1 år i Sverige. Är det sant? 1 år. Hans svenska är ju amazing då. Helt, han är ju ett språkgeni. Ja, ja, ja. Min pappa är från New Jersey, han pratar som Glenn nu efter 30 år. Sen flyttade ju då Wilson till Tyskland, så jag vet inte om han har utvecklat sin svenska, men nej, han kanske fortfarande också pratar så. Ja, vad häftigt i alla fall. För, så ingen av de tre hade inte riktigt varit med innan i liksom offentliga ljus? Nej, ingen av dem var känd. Jo, filmen hade nog varit med i någon långfilm eller så lite grann. Men de
jag provfilmade dem ihop. Jo, men så här gjorde vi. Innan jag skrev vidare så tog vi mina första manus och hade en 2 dagars workshop. Jag kommer ihåg att vi var uppe i ett fläktrum på Radiohuset i Stockholm. Och sprang runt där, för det liknade liksom ett rymdskepp. Så vi sprang runt och filmade med en liten kamera och testade de här scenerna i det här fläktrummet. De filmerna hade varit väldigt kul att hitta idag. Och då märkte jag ju lite hur de här karaktärerna blev. Och sen skrev jag då resten av serien med det i huvudet. Så att jag kunde ju verkligen se dem. Så det var inte som att jag först skrev hela manuset och sen hittade skådisarna. Det där är jag väldigt, det tror jag är en bra sätt. Om man har begränsat med budget så är det en bra sätt att jobba. Liksom. Mm. Ja, och sen träffades vi mitt i manuskriven. Vi hade en ny work och testade de nya manusen. Så att det var liksom, de fick verkligen vara med och bygga sina karaktärer. Vad häftigt. Mm. Kommer det något speciellt som kom fram efter en sån Nej, jag kommer mer ihåg när vi diskuterade om Glenn skulle säga double shit och triple shit och sådär. Och han tyckte det var så här. Han var lite så här förtjust i att det här skulle jag aldrig få säga ett barnprogram i USA. Jag vet, det var det för att säga. Det här blev jag lärd av mina släktingar i USA. Att du får absolut inte säga shit. Och gud, det är så fult. Liksom. Jag bara säger, men va? Det är ju ingen liksom, farlig grej. Så kommer Glenn där och säger det. Jag bara, men Glenn får. Ja, men det var mer så att man märkte att Mira var så bestämd till exempel. Att det var kul att köra med att hon bestämde sig lite för snabbt. Det är ju faktiskt en svaghet hon har. Att hon liksom bestämmer sig. Och sen är det så. Och det är ju dumt liksom. Mm. Men så är ju många. Så, vi är många som är så. Ja, jag vet. Och sen var det ju uttryck P. Och alltså massa såna där grejer kom väl till också. Tror jag. Häftigt. Och sen tänker jag att vi move framåt till under inspelningarna då. Och nu är vi sommaren 2000. Sommaren 2000. Årtusendets första, men också regnigaste sommar. Det var, i Växjö var det inte en dag den sommaren som var över 20 grader varmt, tror jag. Är det sant? Det var så sjukt dålig sommar. Men vi var inne i en studio, så det gjorde ju inget för oss. Men ändå bra timing ja. På något sätt. Och också tittarrekord. Och det kan man ju säga att vi hade då världens bästa sommarlov. Men det var ju också bedrövligt väder i Sverige. Alltså. Det regnade faktiskt varje dag. Det var lite någon slags här Gaia fixar till det. Verkligen. Och det var många som jag tror flydde in i vår värld för att den sommaren var så dålig. Nej. Jag minns ju verkligen att det var så här Vintergatan och ställa klockan. Liksom och det fanns ju tänkt att det inte fanns verkligen. Vi hade inte ens repristid på eftermiddagen utan det var verkligen 9. Eller miss it, liksom. Ja. Och det finaste tittarmejlet jag någonsin fått fick jag i slutet av sen, från några föräldrar som tackade för deras barn hade vägrat åka till Disneyland. Nej, det är sant. Alltså, det de måste se hur det går. Liksom. Ja. Tänk, man hade ju bara den chansen. Jag var faktiskt aldrig ledig under de där. Jag jobbade även på helgerna och det var med stor glädje. Vi var ju så få. Så här, jag stod och byggde rekvisita eller jag redigerade. Eller var, liksom, jag bestämde mig när jag gick in här. Nu ska jag ge allt i det här projektet. Verkligen allt. Det gjorde ju inget som sagt. Det var ingen som blev lidande av det. Mer än jag själv möjligt. Men nej, jag hade så kul. Men det jag skulle säga var att en gång på hela sommaren var jag, då ska jag åka till Gotland på midsommar. Och då på Gotlandsbåten samlades alla barn och tittade på någon skutt i tv där. Och det var första gången jag märkte att fan, det är någon som tittar på det här. Och det var också så här, alla barn på båten. Det var första indikationen på att det funkar. För tittarsiffrorna kom inte varje dag. Det fanns liksom ingen indikation på 2 veckor. Jag visste inte om någon kollade. Och sen åkte den där Gotlandsbåten och det var så coolt. Alltså. Gud, vad hur kändes det? Liksom? Det var den sommars lyckligaste. Att se alla barnen bara sätta sig där. Och det var viktigt. Liksom. Hur fick du den här idén med att... För det mesta är ju förinspelat. Mm. Men att det sen då var nästan varje dag. Mm. En bit av storyn live. Det var ett krav. Vi hade gjort sommarlov live i sommarår. Det hade gått så bra. Så att när jag kom och sa att jag vill göra ett rent drama istället. Nej, det går inte. Du får nog göra lite live i alla fall. Eller på något, och så tog jag hela tiden ner live-delen. Men så tänkte jag att den live-delen som var kvar skulle göra att resten kändes live. Det var det som var grejen med. Så att, och det var ju den vanligaste frågan som kom på brev. Det kom jättemycket brev. Jag kommer ihåg att vi hade alltså 20 kartonger med brev efter första säsongen. Och de ställde vi ett förråd. För vi hade liksom inte hjärta att slänga dem. Mm. Och sen ruttnade de i det där förrådet. men de här, jag har kvar lite ett skåp här borta. Du kan få se. Nej, som jag har bara plockat. Liksom, ur dem. Och vad ska jag säga om det där? Live, drama. Jo, just det. Att den vanligaste frågan som kom var ju, är ni i rymden på riktigt?
Och det var också en fritidshem nära Växjö som skulle hälsa på, vet jag, ett studiebesök, för de kände någon på SVT som skulle få komma på studiebesök på rymdskeppet. Och då var det ett barn i så här 7-årsåldern som vägrade åka med bussen för han var så rädd att komma med i rymden. Så vi lyckades ju på något, med det här att man kunde ringa dit, det hände, det påverkade. De gjorde som tittarna sa. Det var ju egentligen en snitslad bana, så att man fick ju ringa in och föreslå vad som skulle hända. Men då plockade vi ju såklart den som föreslog rätt. Mm. Men den där bluffen funkar ju otroligt bra. Ja. Och det var så kul att variera den, så alla de här samtalen live, att det skulle kunna kännas som att det verkligen påverkade handlingen. Mm. Och det var kul. Ett av mina favoriter, den var ju riktigt svår. Den svåraste livesändningen nästan, det var ju avsnitt 4. Tänk att jag kommer ihåg det här, det är 20 år sedan. Avsnitt 4 på... Skitsamma. Ett tidigt avsnitt på andra säsongen så kommer ju Irina ombord, kosmonauten, hon är ju nerfryst. Så tinar de upp henne och hon pratar bara ryska. Och då säger de ju, kan inte någon ringa in som kan ryska? Och då, det hade vi ju inte faktiskt förbokat någon. Men det ringde ju såklart någon som kunde ryska. Och sen körde vi det, för Irina själv, alltså skådisen kunde ju inte ryska. Ja, jäklar. Så hon sitter inne i Sputniken, så man bara ser inte hennes mun. Man ser att hon är där inne. Och när hon pratar med barnet så är det en rysk skådis, eller en lärarinna i Växjö, som sitter ur bild och har ungefär samma röst och säger hennes repliker. Och så barnet som styr, och så ska det här... Det var så kul. Allt är okej? Ja, hör du oss? Ja, det gör jag. Bra, Stanislav. Kan du säga på ryska... Hej, kompis! Привет, приятель. Здравствуйте. Vad sa hon? Hej. Hej. Bra, vi fick kontakten. Fråga vad hon heter för någonting. Alltså, jäklar. Och det var sån adrenalin de där direktsändningarna. För det var ändå så här, hela tiden tänkte jag, tänk om projektorn slocknar så att rymden plötsligt blir en Dell-logga liksom. Det kunde ju ha hänt. Ja, heartbreaking. Ja, det hade inte varit kul. Nej. Men det hände aldrig. Men det är ju jättehäftigt att ni kunde liksom ha... Ja, men då var det ju liksom livesänt plus en... Alltså liveskådespeleri plus en... Alltså översättare. Ja, det här, den var krånglig den sen. Ja. Men vi gjorde ofta riktigt krångliga sådana där. Ibland gjorde vi greenscreen att de stod... Peo liksom stod på den röda planeten och pratade i telefon med någon... Och då var det ju naturligtvis att han stod framför en greenscreen med någon förings... Och då var det också den här tanken, tänk om greenscreenen bara, han bara plötsligt han står framför en grön skärm. Ah. Då dör ju hela illusionen. Ja. Och då är det live liksom. Mm. Så det var lite läskigt. Men det gick ju... En enda gång kan jag komma ihåg som det gick snett i livesändning, och det var när femman sa okej. Nej! Han kan ju bara säga 555. Ja. Så plötsligt sa han 555 okej. Mm. Och jag kan hjälpa dig med det. Okej, 5-5. 5-5? Ja, du kan gå till mutanten. Jag kommer ihåg att de andra skådespelarna bara tittade på och sen fortsatte. Men gud, men hur preppade ni det här på månaderna då? Jag kommer ihåg allt från den här tiden, vilket är roligt. Jag kommer inte ihåg någonting jag jobbat med efter det, men allt från Vintergatan. Men, och vi började med att repetera live-biten, och då hade vi liksom inringare som satt i kostymförrådet eller något och ringde in. Så vi körde igenom det två gånger ofta, som vi trodde att det skulle bli. Ja, utifrån att vi hade haft en telefonsluss som hade pratat med barnen, så vi visste ju ungefär vilka. Så vi fick ju liksom skådespela barnen då. Mm. Ja, det var den i slussen som fick skådespela barnen, för den visste ju hur barnet var liksom. Och sen så körde vi live, och oftast gick det bra. Och sen satte vi oss och tittade tillsammans på bara live-delen. De andra delarna såg vi ju under. Och sen så började vi spela in resten av... För vi låg ju hela tiden i inspelning med de andra delarna. Så att vi ägnade bara live-delen mellan klockan, vad det nu var, 8:30. Och sen spelade vi in till klockan 5 andra scener. Jaha, så det är mycket liksom som är också nyinspelat från... Ja, men det som inte är live. Ja, två veckor innan. Vi låg liksom från början i sommaren, så hade vi lång framförhållning, och så närmade sig slutet och var framförhållningen jättekort. Hade någon blivit sjuk på slutet, då hade det gått åt helsike. Ja, ingen blev sjuk. Men det där är faktiskt på tv-inspelningar och filminspelningar. Ingen blir sjuk. Mm. För kroppen, men sen blir alla dödssjuka. Alla har biolinflammation i 5 veckor efter. Liksom. Ja, men det är alltid så, för man får inte. Nej, det går inte. Man bara, jag har inte tid. Nej, men man kan lika gärna sjukskriva sig i förväg när det tar slut. Alltså. Ja. Då brakar det ihop. Ja, men verkligen. Men vi började, om man tar hela, eftersom
programmet består av tre delar. Det består av planetlandningar, det som hände på rymdskeppet inspelat och det som hände på rymdskeppet live. Mm. Och planetlandningarna spelade vi in allra först. Så de började vi med april. Så då åkte vi till liksom Kleva gruva och gjorde grottplaneten, eller till Lanzarote och gjorde så här lavaplaneten. Så började vi spela in i rymdskeppet, och så gjorde vi lite jordengrejer som var utanför. Och sen från slutet av maj, då var vi bara i rymdskeppet. Ja, det är så. Ja, vi gick inte ut liksom, utan vi gjorde det i sjok så där. Men det var ju jätteroligt. Jag skrev det på hösten, och sen i januari satt jag och Marie som var rätt och gjorde inspelningsschema. Och då var det liksom upp med, varje scen blev ju lappad då. Så vi fyllde en vägg så den tog slut på vårt kontor. Så den gick in i toaletten och väggen fortsatte runt toaletten. Så vi hade så mycket lappar. Så liksom, augusti var på toaletten. Så amazing. Men jag kan tänka mig det, för när jag kollade på det nu också, jag bara, vilket pussel det måste vara att komma ihåg liksom alla bitar och hur det ska hänga ihop. Men det var ju, alltså jag var ju tvungen på riktigt att det skulle vara färdigskrivet till nyårsafton, och det var inget, för det var en så stor apparat ändå med alla som ska göra rekvisit och grafik och allting, så att det var så här, det går inte att ändra. Ni vet nu när jag hör så mycket på drama när man sitter och ändrar i manus under inspelningen, det fanns ju inte. Det var låst. Ja. Och skådisarna var roliga. För alla de här var väldigt noga med att följa replikerna. Mm. Man kan ju tänka annars att skådisar tycker om att ändra. Mm. Men de tyckte med det här tempot är det bättre att vi kör på manus. Så en gång kom jag ihåg att jag kom på att jag tyckte det lät lite dåligt någonting. Och då säger Glenn till mig då, Wilson säger, alltså du måste respektera manuset. Jag bara, fast det är ju jag som har skrivit det. Bara, du får respektera författarna liksom. Det är jag. Amazing. Så var det. Så det är otroligt lite som har ändrat faktiskt. För att de inte pallade i det tempot. De lärde sig varje kväll. De jobbar jävligt hårt. Har du några favoritminnen från inspelningarna som du vill berätta? Hur många som helst. Kan tänka mig. Alltså, just det där när det började. När man började märka att folk i Sverige brydde sig. Och när posten började växa i högar och allt. Då var det så här. Det var ju en fantastisk känsla. Men sen hade vi ju vi hade ju väldigt kul. Jag tror jag har en enda bra. Jag är inte så jävla duktig på så mycket, men jag är väldigt bra på att få med mig folk. Och jag fick med mig så många, inte bara skådisarna som jag pratade om, utan också Robban här som jobbar här idag, som byggde rekvisita. Han stod hela natten och byggde rekvisita. Och den som höll på med grafik, kommer jag ihåg, gick dit på den tiden när de skulle rendera ut de här animationerna, så man var liksom tvungen att gå till att trycka på render. Och sen åkte han hem och käkade, så åkte han tillbaka och satt på nya renderingar. Han åkte mellan tv-huset och så här. Och det var liksom en hel, vi var liksom en liten kult som alla, bara för att jag bestämmer mig för att skita i livet i två, behöver ju inte alla andra göra det. Men det blev lite så. Så jag har aldrig varit med om en produktion där så många tyckte det var så kul och jobbade lite för mycket, utan att klaga. Sen var jag kanske också ganska generös som, eller scenografin som exempel, så säger jag till Ulf som gör rymdskeppet. Vi hade möte på hösten 99 då, och jag bara sa så här, rymdskeppet ska ha en kolatomförädlare, det ska ha en sanningsperkulator, det ska ha ett styrpulpet, massa så här begrepp. Och så berättade jag om funktionen, men formen sa, du, it's yours. Du gör så att rymdskeppet skulle vara silvrigt eller se ut så. För jag blev ju chockad att det var så stort. Han kom ju med en modell som var jättestor. Jag bara, oj, så stort tänkte inte jag. Han bara, jag har fyllt hela studion. Okej, ja. Det hade inte jag tänkt, men det var ju alltså så. Yeah. Och han som gjorde musiken fick göra, ja, men musiken gjordes ju av Svante Lodén och Erik Järpe som spelar med Timbuktu i Damn. Och de är fantastiska. Och då, det enda riktlinjen jag hade var att jag gillar 60- och 70-tals soul så här. Och sen så tycker jag att varje avsnitt ska sluta med du, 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 för det gjorde Professor Drövels hemlighet. Det är ett program som vi då 60-70-talister tittar på. Ett norskt program som alltid, varje avsnitt slutar med en sjukt spännande cliffhanger. Och så sa det, vad var det Brummen sa utanför tältet? Kan det vara ett dyr, eller kanske ett människa, eller kanske något helt annat? Och det ville jag ha med mig. Mm. Apropå, jag snodde ju från allting. Mm. Och det var det jag ville snå. Det skulle vara en sjukt spännande cliffhanger, och så skulle du säga dirt och dirt. Och då byggde ju de hela låten. Alltså den som är nu då, som är jättelåt. Den kommer helt från den lilla dirt och dirt och dirt. Vad häftigt alltså. För det fanns ingen låt. Det var bara de tonerna som fanns. Ja. Och så just den här känslan. Det var ju det som var så coolt med alla de här människorna som jobbar med allt det där. Att då kom de liksom, Erik och Svante en dag. Och bara, här är musiken. Och så spelar de upp och jag bara,
det är hur bra som helst. Och samma sak med rymdskeppet. Här är rymdskeppet. Det var liksom så att vi, det är verkligen inte, jag har gjort historien, men själva tv-serien, jag tror att det var därför många gick med, för de fick ju göra sina egna. Det är ju liksom Alf Jonssons monster. Han fick till och med en t-shirt på avslutningen där det stod, det är mina monster, så det är jag som ska ljudbearbeta dem. Vad vackert. Ja. Måste få vara med liksom. Men alltså, ja, nu berättar du för sig lite, men efter allt var klart, liksom, hur märktes det för dig att hela Sveriges kids hade fått rymdfeber? Liksom? Men det konstiga är att när första sommaren var klar så märktes det inte så mycket mer än att jag var trött. Men sen ville jag göra... Nej, men det var inte som... Vintergatan blev riktigt så där stor i medvetandet när den gick i reprisen. Jag berättade innan för dig, men tillbaka till Vintergatan är ju ett hopklipp jag gjorde sen. Utifrån den där planen jag hade från början. Fast då hade vi gjort två så jag fick sitta rätt länge och klippa ihop. Och när den sändes så gjorde den i ettan då på fredagkvällar. Och den sändes både 2003, 2004, 2005, 2006 på bästa sändningstid. Så att för nu råkar ju du ha sett Sommarlov. Men många som gillar Vintergatan vet inte ens om att vi hade den här live-grejen som vi har pratat om. För de har sett den hopklippta grejen. Och Vintergatan har ju, nu ger den ju mer än på, jag bara tittar på forsränningen i Uppsala så är det två Vintergatan-båtar. På vilka sätt tycker du det märks att det lever liksom? Till exempel att jag varje år föreläser på högskolan i Kalmar och jag har jobbat med många tv-program, men för några år så var det så här, Varan-tv, då gick alla i spin och sa, åh, wow! Och sen var det Anders och Måns, wow! Och sen var det något, och så nu är det liksom Vintergatan. Så, det är vilket program jag har jobbat med som de vill höra om. Ja. Så är det det. Det var ju ingen för 10 år sedan som... De var ju för gamla, så att säga. De hade ju inte sett Vintergatan. Så nu märker jag att 20-åringarna någonting tycker att det är en viktig del av sin barndom. Ja, och jag hörde att du fått ett så här astronomipris, ja, men... också. Som typ Christer Fuglesang har fått. Ja, och Christer och... Bara alla andra jobbar ju med rymden som har fått det här. Marie Rådbo som är en sån känd... Och det är alltså unga astronomer som delar ut ett hedersstipendium. Och... jag visste inte riktigt vad som väntade. Jag skulle åka till en kursgård förra året och hämta det här priset. Och det var så himla högtidligt. Det stod liksom 100 rymdnördar och alla... Och jag hade med mig en föreläsning om Vintergatan som jag med lite videos där. Många av dem säger att de blev intresserade av rymden på grund av Vintergatan. Mm. Det var ju inte meningen. De skulle bli intresserade av filosofi. Allt har bara varit en missvisning liksom. Jag tror verkligen baserat på det vi pratar om nu, att det är nu vi skulle gjort en uppföljare. Tillbaka till, eller den, ja, vi gjorde vi Vintergatans slut 2009-2010 och då hade inte det här riktigt, kände inte jag att nostalgivågen var där riktigt. Den hamnade lite mellan där föräldrarna var lite för gamla och barnen var lite för, hade inte, alltså det var inte riktigt däremot så tycker jag faktiskt mycket om serien, men det är klart att göra uppföljare är ju helt idiotiskt eftersom alla vill ha exakt originalet och det går ju, det kan man ju inte göra. Nej. Det har man ju gjort. Vid Vintergatans slut är ett äventyr för barn mellan 7 och 11 år. Spännande på riktigt med läskiga rymdskurkar som smider diaboliska planer om att likriktarstråla hela galaxen. Men framför allt handlar det om 12-åriga tjejen Billy och hennes mamma Mira. Men det jag kan säga då är att när vi ska uppfölja den så flyttade vi det som fanns kvar, eller rymdskeppet fanns kvar i ett förråd i Växjö. Vi flyttade det till Ystad Studios och där är det nu en del av en utställning. Så, och nu i sommar och överhuvudtaget så har de alltid öppet så att halva rymdskeppet, de har faktiskt kapat i hälften. Den främre halvan av rymdskeppet kan man ju liksom gå in och köra skeppet och våra animationer är i fönstret och sådär. Så det är ett bra... För nostalgiker så är det bara åk till Ystad och gå in i... Jag blir själv nostalgisk. Och när jag kommer dit så tänker jag också på gud vad många timmar av mitt liv jag har varit i det här rymdskeppet. Alltså alla dessa inspelningar vi har gjort på det där rymdskeppet. Kul, jag visste faktiskt inte att det var liksom originalskeppet som var med från Växjö. Vi målade ju om det till den tredje serien så att det är ju andra färger. Mm. Men det är samma stålställning, samma allt. Och modulerna, alltså toalettmodulen och köksmodulen och så är samma. Så du kommer känna igen, även om du inte sett den nya serien så kommer du känna igen allt. Mm. Och kolatomfrädran och sanningsperkulatorn är kvar. Hur kom du på de där grejerna? Ja, det är så många häftiga uppfinningar i Vintergatan. Men jag tänkte... Oj, det var faktiskt det här, apropå think inside the box. Man måste bara, när man gör lågbudget tv måste man, vad behöver jag för att kunna berätta historien? Och det var så här, de måste ju äta.
du sa att jag tog barnen på allvar, eller att vi gjorde det. Och det gjorde ju, vi tog egentligen vår värld på allvar. Vi ville inte att det skulle vara så här logiska luckor. Där man skulle faktiskt kunna bo på det där rymdskeppet. Mm. Och då måste vi lösa maten. Och då var det så här, hur löser vi maten? Ja, men då kom jag på det här med kretslopp. Att vi, det är ju det man gör på rymdstationen också. Man filtrerar ju kisset och det blir liksom dricksvatten. Så det var ju det. Och så, fast nu gjorde vi så att den här maskinen gör liksom marängtårta då istället. Så det var, och hamburgare. Ja, eller vad man vill. Om den här maskinen inte kan göra Coca-Cola, då hoppar jag av på Mars. En rolig detalj, apropå att jag inte har kontroll på allt. Om du tittar på närbilderna på Kolatomföräldrar och tittar på de knapparna när man ska trycka kombinationen när man ska få fram mat, så är det helt sinnessjuka knappar. Det är bara kött jag börjar med. Det är ett får, en ko, en get. Och det är bara så här, scenografen så tyckte det var kul. Men jag har inte tid att ändra sådana små saker, så det är liksom kvar. Men tittar du noga så är det ju... Det är bara kött på den här maskinen. När dessutom Mira är vegetarian. Ja, eller hur tycker jag säga? Är inte hon det? Och jag också, vilket gör det ännu knäppare. Det var väl därför han gjorde det, för jäkla. Ja, men det kan vara ju. Du får också fråga vad jag fick dig ifrån. Så kan jag bara säga, en grej jag kan tipsa alla om, fast då hänger jag ut mig själv lite. Men det är ju att läsa ett seriealbum från 70-talet som heter Ville. Av Jan Lööf, som är min absoluta idol. Usch, det är nästan jobbigt att säga. Uh-huh. För det är lite stommen i 5A. Och i den serien dyker också upp en alien på en skärm. Men det såg jag faktiskt som en hyllning. Ja, ja. Det var, jag har stulit lite, men det var en hyllning just där. Till och med den här, när alien dyker upp först och säger jag kanske ser ut så här, jag kanske ser ut så här. Just det. Och det är exakt. Först. Vem är jag? Jag kan bara avslöja att jag inte kommer från jorden. Och jag ser faktiskt inte ut så här. Jag kanske ser ut så här. Så här. Eller så här. Så det finns, och det finns mycket. Har man läst Liftarens guide till galaxen så ser man att jag har snott jättemycket där. Och så är det Star Wars, och det är liksom... Så, när man ska göra så mycket så snor man ju från allt man har. Liksom. Ja. Oj, vad roligt det var att prata om det här. Ja, det tycker jag med. Och den här kommer dö snart, för den har typ så här lång inspelning. Ja, men det är så det går till. Ja, det är ju så. Så jag säger tack så jättemycket för rymdturen. Savidal. Kom ihåg att allt kan hända i rymden. Jag ville inte fråga dig om att säga det, men jag ville väldigt gärna att skulle säga det. Ja, faktiskt, det var inte min röst som sa det. Nej. En rolig grej är att jag ville vara rösten som sa det. Men vi hade en redigerare som hette Martin, och så sa Fredrik, som också var med i rösten, han bara, men alltså Petter, Martin har bättre röst. Jag bara, nej, men jag vill säga det. Bara, men nu gör vi så här, vi har en provinspelning med dig och Martin. Och Martin hade mycket bättre röst. Åh nej! Skär lite hjärtat med det. Och kom ihåg att allt kan hända i rymden.